Tack så mycket. Nästa frågeställare är Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, och Carina Olsson, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket. Under konferensen Folk och försvar nyligen så gjorde rikspolischef Anders Thornberg ett uttalande om att en av orsakerna till den skenande kriminaliteten är just migration. Och även om det här har varit fullständigt uppenbart för oss som så att säga lever på marken i Sverige, så är det uppenbarligen nyhet för polismyndighetens ledning och även för regeringskansliet. Så sent som 2017 när den nationella operativa avdelningen redovisade skälen till brottsligheten i de så kallade utsatta områdena, så hade man inte en tanke på att det här hade med migration att göra, hur konstigt det än låter. Jag vill därför fråga Morgan Johansson om när och hur polismyndigheten gjorde den här banbrytande upptäckten och hur förvånad Morgan Johansson blev när han hörde talas om detta. Tack! Tack så mycket. Justitie- och inrikesminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Jag tror nog att man får se det här resonemanget i sin helhet. Därför att det är klart att det är så att om man inte har en ordning där människor som kommer till Sverige kommer in i samhället, får jobb och blir en del i samhället, utan där man snarare i en lång rad av år har haft en situation där klassklyftorna har växt väldigt mycket, jämlikheten har minskat och människor har hamnat utanför. Det är ju då så att säga som grogrunden för kriminaliteten finns. Samtidigt så är ju Sverigedemokraterna är ju alltid fast i detta att allt handlar om invandring och allting är invandrarnas fel. Jag kan bara påminna om kanske att risken att bli dödad i Sverige, det dödliga våldet, var högre för 30 år sedan, alltså när jag gick ut skolan, än vad det är idag. Det har faktiskt minskat det dödliga våldet per capita. Det ser man inte alltid i debatten. Det var långt före vi hade de stora invandrargrupperna. Så att situationen, frågeställningen är lite mer komplicerad än vad Sverigedemokraterna och Ludvig Aspling gärna vill ge sken utav. Vad det i grunden handlar om, det är att bygga ett samhälle där alla får tillgång till för jobb och kommer in i samhället alldeles oavsett vilket ursprung man har. Tack för tack så mycket.